Hallå och välkomna till LA, och jag vill välkomna Erik. Hej! Hur känns det så här första dagen i LA då? Hur känns? Ja. Jo, men jag tycker det känns bra. Jag är jättetaggad på att se hur det ser ut här. Det är liksom varför är du på väg bort? Men för... Ja, men tydligen jag har fått reda min packning är inte som den var när jag packade den. Va? Nej, den har förändrats. Så nu när jag öppnar den så inga strumpor finns. Nej, ja, jag vet inte. Inga t-shirts. Men du kollar... Mina träningsbyxor är inte med. Men du kollar inte din packning innan du åker. Varför skulle jag kolla den när jag hade packat den? Jag har packat den, men jag tror pappa har packat om den. Men då... Har du det, pappa? Ja, men så planen just nu är att vi vill träna här på morgonen. Så jag kommer dra ut och springa. Och Erik har ont i foten, så han kan inte springa. Så Erik och Elis, de drar till gymmet. Eller kanske badar. Nej, gud. Ja, vi kanske ska bada. Ja, de har ju en pool. Ja, vi har ju badbyxor, så vi kan ju faktiskt bada också. Efter ja, men vi... det har jag. Jag har med mig badbyxor. Det är någonting. Badbyxor har jag. Här är min packning. Kalsonger. Två skjortor. Där min träningströja kom med. Badbyxor. Här, en t-shirt. Det är det jag har. Det var riktigt dåligt packat. Du har inte ens byxor. Nej, jag vet. Det är ändå så typiskt, Erik. Jag har byxor. Jag vet, det är verkligen Erik. Men varför är det så typiskt dig det här? Okej, men då snurrar vi till er på gymmet och så snurrar vi till mig på gatan. Ja. Ja. Bam! Ja. Då är vi utomhus. Och jag har kollat upp på kartan vart jag vill springa. Och det är till en teater. Jag vet inte riktigt hur långt det är, så vi får se om jag tar mig dit. När man är ute och springer här i Los Angeles, då är man nästan alltid helt själv på trottoaren. För det är liksom bara bilar som åker runt. Ska man ta sig någonstans så åker man bil. För det är så jäkla långt allting. Ja, då är vi här. Är det skönt? Det är inte så tungt. Biffen. Kolla den här. One-legged. Dit jag är på väg är TCL Chinese Theater. Så det är en kinesisk teater jag ska till. Det är så jäkla coolt att få springa i ett annat land. Det är så spännande hela tiden. Man bara ser alla möjliga konstiga saker. Jag tror jag ska vika av och så springa upp och visa er lite hur det ser ut liksom. Du borde kunna maxa maskinen. Nu är det fan, sista vikten. Det där är max på techno gyms. Max load. 3, 2, 1. Inte ens svårt mannen. Oj, jävlar, det var. Det tog lite grann. Härligt har också att det här är riktigt, att den här väger ju. Men jag kan inte pressa 400 kilo, Elis. Jo, det kan du. Det här är inte 10 kilo. Tänk dig, nej. Nej, det är inte 10 kilo. Det här väger som en mjölkpaket nästan. Så då körde jag bara 40 kilo, det var därför det var så lätt. Ja, men 40 är inte, det är ganska mycket. Nej. Ja, så testa 200 du, se hur det går. Nej, nej, nej. Var det tungt? Ja, det är såklart det här. Jävlar, kommer man upp här, här har vi ett stort hus. Här har vi tre stora hus. Och sen har vi det här. Riktigt jävla farkost liksom. Det ser ut som ett hotell. Helt sinnessjukt. Ut mot ytterligare fältet. Klätter. Mission. Alltså det här är... Det är så jäkla coolt att se. Där borta, jag tror det där är liksom stället där det är massa höghus liksom. Det är som ett litet New York tydligen. Åh herregud, det tog jättemycket ansiktet. Ja, det tog inte benet med 200 kilo. Nej. Jag får se här, sista. Högt upp jag kom i alla fall. Okej, då tar jag mig ner dit då. Okej, då tar vi väl och fortsätter mot kinesiska teatern. Den borde vara här. 10 minuter längre fram kanske. Om ni undrar varför jag springer så mycket nu, så är det för att när jag kommer hem den 11 mars så är det Everest Challenge. Det är springtävling i Hammarbybacken. Man får springa upp och ner. Och med massa hinder.
kommer jag och Erik vara med i Spider Crew. Och till exempel Fanny. Finns Instagram här i beskrivningen på henne. Om ni tittar in henne så ser ni hur jäkla stark hon är. Så det är därför jag måste träna upp mig här, så att man inte sinkar laget liksom. Du ser många fins vi klarar. Ja. Härligt. 6,5 då. Ja, bra. All right, jag har kommit fram till en avspärrning här. De håller på att spela in en film. Jag är just här nu vid en staty. Som, jag vet inte om den betyder någonting, men det står Hollywood på den. Det är lite cool. Och kolla här. Elvis Presley. The Beatles. Vad är det här då? Hollywood Walk of Fame. Alltså det finns så många konstiga maskiner. Vad är det här liksom? Jag försöker på en variant där jag kan liksom dela. Nu har jag sprungit så här. Och nu tänker jag att jag ska springa snett igenom allting. Jag hör hur dumt det låter. Men jag tror på det! Så nu är det bara raka vägen hem. Och sen så ska jag försöka ta mig in. Jag är lite nerförsbacke. Så nu håller vi farten. Vissa gillar verkligen Gud. Åh jävlar Elis! Kom igen Elis, du är tillräckligt stark. Jag undrar verkligen hur det har gått för Erik och Elis. Ja, är vi klara för nu då? Ja, nu badar vi. Yes. Shit, vad varmt det är! Är det varmt? Ja, det är så kallt! Härligt! Ja, nu springer vi till poolen och ser om de är där. De är inte i poolen. De är inte i poolen. Och då kommer inte jag in. Vad fan gör jag nu? Hur gör jag nu då? Man kan... Gymmet är precis där. Så jag ska testa skrika och se om man hör. Elis! Elis! Hallå, jag har inte så mycket batteri på mobilen. Var är ni? Okej, kan ni gå ner och öppna? Eller ni kan ta med mina badbyxor så går vi och badar. Ja, ni har redan badat. Hej då. Åh, vad skönt. Jag tog min. Det är 2% kvar på mobilen. Okej, då har vi tagit oss ut och ska gå och äta någonstans. Vi har inte bestämt om vi ska äta ute eller om vi ska gå och köpa mat och sen äta hemma. Vad ska vi göra då? Ska vi gå och kolla på någon restaurang eller ska vi gå direkt till mataffären? Vi går direkt till mataffären och kollar på restaurang samtidigt. Det går inte. Nej, det trodde jag. Men hur är det möjligt? Vi går till det som är närmast då. Det är så sjukt att det är så mycket bilar. Det är helt galet. Åh, oh, jädra! Ja, men... Hon raspar bilen! Fören av bilen drog i marken. Vi går till Farmers Market och så kollar vi om det finns något billigt ställe att äta på. Gud, det känns som i en helt annan värld. Det enda du får göra här är att äta det tjock. Vi följer just nu med Elis och Erik på jakt efter matställe. Här har vi den mest svenska turisten på Farmers Market. Och här har vi turist nummer 2. Fascinerad av maträtterna. Men kolla, de har ju liksom gjort en typisk skål och hällt ägg i den. Kolla, här har du en typisk svensk frukost i en båt. Vad en rolig design. Do you know a place where you could eat and get a lot of food? Hon sa att man kunde äta på något brasilianskt ställe där man kunde bara få lägga hur mycket mat man ville på tallriken och sen så betalar man för hur mycket det vägde. Varför vi letar efter ett ställe där det är billigt, det är för att vi tänker att vi ska kunna köpa 2 maträtter samtidigt. Men det verkar bli svårt, så vi bestämmer oss för att gå tillbaka till det vanliga stället där vi käkar hamburgare med avokado hela tiden. Det är riktigt så här typiskt diner-ställe och det är roligt för dig, säger Erik. Välkommen! Hi. Free drink? Yeah, free. Have a drink right here. Thank you. Här är, ser du, det är riktigt så här. Ja, det här känns som en film. Ja, en riktigt dinerställe. Enligt mig så är det här stället den absolut bästa hamburgaren. Avocado, bacon and jack burger. Det är faktiskt riktigt bra. Jag ska beställa en sån. Vi väntar tills maten kommer. Ja. Oh, do you see this?
Det ser riktigt gott ut. Kolla här, titta avokadon här. Det är avokado på en hamburgare. Det är det godaste som finns på det godaste som finns. Den får en 8 av 10. För jag blev mätt, så jag är jättenöjd. Ja, det var verkligen gott. Det är faktiskt. Och avokadon gjorde verkligen hela grejen. Jag har aldrig haft det på hamburgare förut. Ja, nu känner man sig som en riktig tjock farbror. Oj, oj! Här är det fast! Ja, det var ju skönt att få komma bort från det där amerikanska joddlandet. Då kom man till en stor jädra trumpet. Ja, kolla, kolla på den, den lyssnar redan själv. Just det här stället heter La Grove. Och det är ganska känt. För att det... Ja, vi tar det västerkås och vi. Ja, vi tar det sen. Man kan ju också stå bakom skyltar om man vill. Vet du vad jag tror att hon gör, Erik? Nej. Jag tror att hon bara väntar på att hoppa fram och skrämma någon sen. Yo, yo! Nu är vi redo för att äta mat, va? Yeah! Vi ska äta mat på restaurang, va? Yeah! Här har du nyckeln. Tack. Vad tycker du om dem? Jag var väldigt bra. Jag är inspirerad av The Hoods. Westside! West Hollywood! Ser att jag kan gå perfekt nu? Men utan... vad har vi gjort under tiden då? Vi har kommit hem. Min träningsverk har försvunnit helt. Nej, kan du gå normal fart nu? Ja, du ser. Skata Sweden är ju just nu typ 2 företag, Elis. Ja. Och vi vill ju att det ska bli 1. Ja. Och hur vi gör det, det är... Nej, det skulle jag aldrig göra. Nej men, alltså Skata gör ju företagsfilm och så är det ju dig och mig. Alltså jag och Erik. Ja, och vi vill ju att... Vad är det här? Vi kan inte associeras med det andra företaget för mycket. Av olika anledningar, så då måste vi starta ett nytt med ett nytt namn. Så vi har suttit och gjort en logga till ett nytt namn som vi har kommit på. Ja. Det är lite hemligt just nu faktiskt. För vi vet inte vad det ska heta. Nej, men det ser sjukt snyggt ut just nu. Vackert! Ja! Det har gått för långt, tror jag. Hemmare! Då är vi framme vid den mexikanska restaurangen. Det känns som det enda vi gör är äter mat. Ja, men det är faktiskt gott. Var vi sitter just nu är på en mexikansk restaurang som heter Mercado. Mercado. Och här ska det tydligen vara jättegott. Så vi ska se vad. Kommer vi ihåg vad de hette då? Vad händer nu? Nu tar man en sån där. Tycker man om den så beställer man en till. Jaha. Så du tar en sån här. Åh jävlar, nu äts det här. Det var lite hetta i den. Ja, men då är det väl slut på dagen då, Elis. Ja, det är slut på dagen. Det är ju slut på dagen. Klockan är mycket. Ja, hej då. Glöm inte gilla, prenumerera och kommentera. Och glöm inte att prenumerera. Hej då. Westside. Westside, motherfucker.